Hej, jag heter Felicia Grimmenhag och jag är paradressyrryttare. Och idag så tänkte jag att vi skulle köra ett pass med ett träningsband, så nu sätter vi igång. Så jag tänkte att vi skulle börja med lite uppvärmning. Det kommer inte bli någon lång uppvärmning, utan jag tänker bara att vi ska få igång lite rörelse i axlarna. Så jag tänker att vi börjar bara med att veva lite med våra armar. Och du kan välja om du vill göra ena armen eller båda armarna samtidigt. Jag tycker personligen att det är lite lättare att göra en arm i taget, för då får jag mer rörelse då jag har lite problem med balansen. När jag kör med två armar ibland så kan jag tappa balansen. Och då känns det nästan som att jag sitter stilla baklänges. Så det vill vi inte riktigt kanske uppnå under träning, om man säger så. Så det här gör jag bara för att få igång lite blodcirkulation i axlar, bröstrygg och ja, bara kommer igång. Så nu har vi vevat lite framlänges och så kan vi bara veva lite baklänges. Man får gå lite på känsla. Om du vill ha specifikt antal så kan man köra ungefär 20 gånger per arm eller liknande. Eller om du vill köra någon annan typ av uppvärmning, köra lite rullstol. Det bestämmer du helt själv. Jag tänker att man kör den uppvärmningen som passar en själv. Träning ska ju vara lite kul och det ska ju passa en själv. Annars blir man lätt omotiverad, tycker jag. Och jag kan bara tycka att det är lite kul att köra lite så här rörelser med armarna för att få igång lite, ja men så här, lite uppvärmd. Och någonting som jag också tycker om att göra uppvärmning, som jag brukar göra ibland innan jag sätter igång övningen, är att jag tar det här träningsbandet, sätter det över huvudet och sen drar jag bara ner så här. Då tycker jag ofta att jag får igång, ja men rör sig framförallt i ryggen och bröstryggen framförallt. Så att det händer lite saker. Ska vi köra så? Och nu när vi är klara med vår uppvärmning så kör vi igång med övningarna. Så vad jag tycker är så bra med just träningsband är att man själv kan reglera hur mycket spänning det är ifall man vill köra lite tuffare eller lite lättare. Och man kan göra väldigt mycket olika saker med band. Så att jag brukar använda den här när jag inte gymmar. Då behöver man inte köpa massor med olika typer av redskap eller hantlar och så vidare, utan det räcker med ett band. Och såklart kan man köpa olika styrkor kan man säga på band också, så att det blir lite tyngre och lite lättare och så vidare. Så jag tänker att vi kommer köra igång med lite övningar och jag kommer köra två övningar i tre olika omgångar kan man säga. Och jag kommer köra tre set med varje övning och 8 repetitioner. Så de övningarna vi kommer börja med först är biceps varvat med bröstrygg. Så jag kommer göra så att jag sätter fast bandet i min rullstol. Om man vill så kan man sätta fast bandet i någonting framför en, men eftersom jag bara har min rullstol så kommer jag använda mig av min rullstol. Så jag tänker att jag börjar med först bröstrygg och sen så kommer jag gå vidare till biceps. Så om du sitter upp så kanske du vill sätta bandet precis framför dig och då kommer du dra, antingen kan du dra utåt så att armbågarna går utåt eller lite mer inåt närmare kroppen, och det är det jag kommer göra. Och det viktigaste är bara att du försöker tänka på att dra bak axlarna så att du inte hamnar dem framåt. Så då kör vi 8 repetitioner. Då kör vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sen kommer jag vila, kanske bara några sekunder. Och sen kommer jag gå vidare till biceps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Om man vill köra biceps så här så går det också jättebra. Jag väljer själv att göra så där. Det är helt en preferens vad man själv tycker om att göra. Så går vi vidare till bröstryggen igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vila några sekunder. Så går vi vidare till biceps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och när man kör övningar då vill man gärna kanske att man ska dra fort upp och sen långsamt tillbaka. Så till exempel nu när jag kör bröstryggen igen så drar jag lite fortare upp 1 och så långsamt ner. 2, 3, 4,
Det ska kännas i övre ryggen. 8. Vila några sekunder. Och sen så kör vi biceps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Då har vi gjort de två övningarna. Så då kommer vi gå vidare sen till axlar och så kommer vi att köra triceps. Så antingen så kan man välja att sätta fast kanske bandet här bak på rullstolen. Jag kommer sätta mig på bandet, men man väljer helt själv hur man vill göra. Så ska vi se till att vi centrerar bandet. Och så kommer vi köra först push upp och sen så kommer jag visar sen helt enkelt hur man gör tricepsen. Så då börjar vi med att sätta, försöka hålla axlarna nere när vi kör och pressar uppåt. Vi vill inte att det ska bli så här, utan att du hela tiden håller axlarna nere. Så gör vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Och sen så kommer vi byta. Och då ska vi göra så att vi sätter upp armarna, kan man säga, längs med huvudet. Så att armbågarna är vid huvudet och armarna eller händerna bakåt. Och sen ska vi pusha uppåt med underarmarna mot taket och försöka hålla armbågarna ganska nära huvudet och raka, kan man säga. Och så ner. Och så upp och ner. 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Och då kan du vila några sekunder. Och om du vill ha det lite tyngre så kan du sätta armarna eller händerna längre in på bandet. Och om du vill att det ska bli lite lättare så kan du dra ut så att det blir lite mindre motstånd. Så kör vi push igen. Shoulder push. Och så gör vi 1, 2. Tänk på att hålla axlarna nere så att du inte drar upp dem mot öronen. 5, 6, 7, 8. Så kan vi vila några sekunder. Kan bli lite tungt med de här två övningarna ihop. Det kan jag i alla fall känna ibland. Och så sätter vi igång med tricepsen. Tänk armbågarna så nära huvudet som möjligt. Så att det inte blir att de åker ut när du drar dem uppåt. Då gör vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Oh, den där brukar börja bränna på mina triceps i alla fall. Jag vet inte hur ni känner, men den där är riktigt tuff. Så om du vill ha en riktigt bra tricepsövning så rekommenderar jag den. Den kan man ju även göra på gymmet om man vill använda hantlar till exempel. Så då kör vi igen. Axelpress. Och går vi upp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Kanske vila några sekunder. Skaka loss lite i axlarna ifall det sätter sig lite mjölksyra där kanske. Och så upp med armarna. Och så kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Det tycker jag är jättejobbigt. Så då har vi kört 2 övningar till. Så totalt sett har vi kört 4. Och nu så tänker jag att vi ska köra 2 övningar till. Och man kan välja lite ifall man vill köra övningen var för sig. Eller man väljer att varva. Jag kommer varva därför att jag tycker det kanske är lite lättare. Därför att det jag ska göra nu är att jag ska sätta fast bandet på den här sidan. På rullstolen ska jag försöka få in i hjulet. Så jag kan använda hjulet som leverage. Annars kan du sätta fast bandet på någonting bredvid dig. Och det jag först kommer göra är att jag kommer göra en övning när jag roterar ut armen. Så jag håller den längs sidan ner och sen böjd armbåge.
mot kroppen. Och sen kommer jag rotera ut armen. Och den här övningen är väldigt bra om du till exempel har väldigt problem med inflammationer i axlarna och så vidare. Och jag har en tendens att bli framåtroterad. Det är väldigt viktigt att vi jobbar just med de här bakre musklerna här. Så därför är den här övningen väldigt bra. Och sen så efter det så kommer jag köra en liten magövning i rotationen. Så det du då kommer göra är att du håller i bandet. Och sen så ska du ta i med bålen och dra och hålla emot och sen tillbaka. Så det är de två övningarna vi kommer göra. Så jag kommer först göra på den här sidan 3 gånger varje övning. Och sen kommer jag byta sida och göra 3 gånger varje övning. Så sätter vi igång. Vi börjar med den här arm- eller axelövningen. Så vi sätter armen längs sidan, arm eller resten av armen framför oss. Och sen roterar vi utåt så det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Kan man vila några sekunder om man vill. Den här övningen kan man också göra på gymmet. Då är det bra egentligen om man sätter bandet kanske i höjd med där man har armen. Kan man till exempel ha en maskin eller någonting och dra utåt. Så tar vi tag. Nu ska vi köra den här magövningen. Vi tar tag i bandet och så roterar vi. Och så. Och nu ska du känna dig i vänstersidan. Så om du roterar höger då ska du känna dig i vänstersida av magen. 2. Och här tycker jag kanske att man kan hålla lite när man gör själva övningen. 4. Så när man har gjort själva dragningen innan man går tillbaka så håller man en sekund innan man sen går tillbaka. För att skapa lite mer spänning i musklerna. 8. Jag tror det där var 8. Jag hoppas att det var 8. Så, och då går vi vidare sen till den här armövningen igen. Kör vi 1, 2, 3, 4. Det är viktigt att inte fuska. Jag kan ibland bli så att jag drar ut armbågen lite grann för att det blir jobbigt. Det ska man inte göra, utan det är viktigt att hela tiden tänka att armbågen är in till sidan. 8. Kör vi magövningen här igen. Jag tycker om att ha lite tempo när jag tränar. Jag blir lite mer motiverad. Dessutom tycker jag att det är väldigt skönt ibland med tidseffektiv träning, speciellt hemma. För då kan man göra det på lunchen eller innan man sätter igång på morgonen till exempel. Så det är därför jag försöker ha lite tempo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kan vi skaka loss lite i kroppen kanske? Och så kör vi sista gången på den här sidan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Och vanligtvis när jag tränar så brukar jag sitta och titta kanske på någon serie eller någonting för att få tiden att gå lite. Att stirra in en vägg när man tränar kanske inte alltid är det roligaste. Så att ett förslag är att om du tycker att det är lite tråkigt så sätt på en bra serie eller den här filmen. Bli lite underhållen av mig kanske. I don't know. 7, 8. Det enda problemet är när jag pratar så mycket är att jag glömmer bort hur många repetitioner jag har gjort. Nu kör vi på andra sidan. Så då stoppar jag ner bandet här. Kanske lättare om man har någon stolpe hemma eller någonting bara sätta fast bandet i. Men ibland är det smidigt också, till exempel när man kan använda sig av rullstolen eller annat. Därför att när man till exempel är iväg på olika ställen eller bor på hotell eller iväg på resa så är det lätt att bara ta med sig det här bandet. Det väger dessutom ingenting, så det tar ju knappt någon plats i bagaget. Okej, så nu kör vi lite åt andra hållet. Så nu har jag satt fast bandet här och så sätter vi vänsterarmen längs sidan, armbågen inåt mot sidan. Och sen så börjar vi rotera armen utåt. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vila några sekunder om du behöver det.
Annars så sätter jag igång direkt med magövningen. Då tar vi tag. Man kan med den här också hålla armarna lite längre ut. Men jag tycker att det är personligen lättare att få mer kontakt med magmusklerna om jag håller armarna nära kroppen. Så roterar vi. Nu ska det kännas i högersidan. När vi roterar åt vänster. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och kom ihåg att hålla lite med varje gång. Och så kan du vila lite om du behöver, annars kör vi på. Om du vill vara lite tidseffektiv så kör vi. Sätt armen längs sidan, rotera armen utåt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Det där tycker jag faktiskt kan kännas ganska mycket. Ofta brukar jag få börja med ett mer spänt band från början. Och sen brukar jag få ta lite längre ut på bandet hela tiden. För jag blir så trött i muskulaturen där bak. Därför att jag tror det är muskulatur som vi inte använder så mycket. Utan det är något som man hela tiden måste använda för att stärka upp. Så det är lätt att man blir trött där. Kör vi igen. Magmuskler, det ska kännas på högersidan. Så kör vi en. Håll. 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Så, nu har vi bara ett set kvar så vi klarar med de här övningarna. Så, drick lite vatten också, alltid bra att göra när man tränar. Men fast man kanske inte känner sig så törstig så är det alltid bra att vara lite, få i sig lite vätska. Och så kör vi nu sista här, rotera ut armen. Då gör vi 1, 2. Här är det viktigt också att inte rotera framåt med axlarna utan att hela tiden tänka att du ska bak med axlarna. 6, 7, 8. Och ja, såklart får man välja hur många repetitioner man vill göra vid varje set. Utan du gör precis som du känner och vad som passar dig. Vissa övningar kanske man vill köra lite mer repetitioner på. Och vissa kanske man bara vill köra lite färre på. 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10. Och där var det klart. Och klart med övningarna. Så nu tänker jag att vi avslutar det här passet med lite stretching. Då kan vi göra så att vi kan börja bara med gamla heliga stretchövningar. Så vi tar vår höger arm, korsar och drar så att det drar här på yttersidan av höger armen. Och så håller vi. Ultimat är väl kanske egentligen att hålla. Om du vill få ut maximalt av stretchningen så kanske man ändå ska hålla 20 sekunder ungefär för varje stretchövning. Men nu ska vi vara lite tidseffektiva här så vi kör ungefär kanske 10 per stretchövning. Det där får man känna helt. Och stretching är någonting som jag tycker är bra att göra även när man inte tränar, att göra lite varje dag. För mig är det till exempel väldigt viktigt att stretcha ut höftkammarna då jag lätt blir väldigt stram i framsidan av mina höfter. Eftersom jag sitter mycket i rullstol, uppenbarligen. Och så tar vi vänster eller höger arm och lägger bak, ungefär som den här övningen kör triceps. Och så ska vi dra bak så att det drar i tricepsen. Så vi stretchar ut dem. Så håller vi ungefär 10 sekunder. Så byter vi arm. Håller i ungefär 10 sekunder. Och det som jag tycker är bra också att träna på andas när man stretchar så att kroppen kommer ner i varv och slappnar av. Jag har en tendens själv att hålla andan när jag stretchar, vilket är lite konstigt. Men stretchingen är ju för att kroppen ska slappna av. Och nu så ska vi stretcha bröstmusklerna och axelpartiet lite grann. Vanligtvis är det bra om man tar tag i någonting och håller i så man kan sätta lite mer tryck. Nu håller jag bara så här, men det bästa är att du håller i någonting, en vägg eller en dörrkarm eller vad som helst. Och så trycker du mot så att du får mer stretching i hela det här partiet. Då kan vi byta arm.
håller. Bra. Och sen så kan vi avsluta med att stretcha lite rygg. Så då tänker jag, beroende på hur rörlig du är, annars du kanske bara kan hänga. Men annars brukar jag göra så att jag tar tag, korsar armarna och håller vid rullstolen. Och sen så trycker jag upp ryggen så att jag kutar med ryggen. Fast inte jag pratar för nära igen nu. Och så håller vi. Och så, och om ni vill fortsätta stretchingen så gör ni det, annars så avslutar jag passet här. Tack så mycket för att ni var med på dagens Parapeppass. Om ni vill hitta fler av våra filmer så kan ni gå in på Parasport Sverige på YouTube eller på parami.se. Ha det bra!